Ett. Två. Kör. Starten har gått snabb ut här, nummer 5, Alfred Palema. Galopp i starten för nummer 11, Fraser Tooth. Spåren kommer 13, Jeppas Picasso. Kommer väl att hamna utvändigt om ledande 5. Alfred Palema. Ryggledaren. Där hittar vi nummer 1, Some Kind of Monster. Vi är på väg fram till första 5. Halvvarvet efter 18.00. Och det är 5, Alfred Palema, som leder. Det är snabbt på utsidan. Häst nummer 13, Jeppas Picasso. Invändigt sen 2, Stina Stil. Andra ytter för nummer 1, Some Kind of Monster. Sen har vi på innerspår som tredje häst nummer 7, Levakans. Har utanför sig Knut nummer 3, Knut Musselman. Så är vi då på väg fram till första varvet. 500 meter gick efter 18.00. 5, Alfred Palema, kommer till 1000 meter på 17.7. Och har då fortfarande nummer 13, Jeppas Picasso, snett på utsidan. Faller tillbaka, det gör nummer 3, Knut Musselman. Vi har i andra ytter nummer 1, Some Kind of Monster. 2, Stina Stil, är i vinnarhålet. Fram där då sen som trea invändet nummer 12, Anneli Blågul. På utsidan om den nummer 7, Levakans. Och sen följer 9, Sailfish. Så försöker från kön då nummer 14, Hot Pride. Bit fram till ledarparet är det ju. Nummer 14, Hot Pride, alltså i tredje spår. 7, Levakans, går ut också i tredje spår, och så blev det galopp för en häst där också i fältet. Det var Sailfish nummer 9 som felade. Fortfarande leder nummer 5, Alfred Palema. Det är 7, Levakans, som går gott i tredje spår. Vi har den framför den nummer 7 Levakans som går där, ja. Sen har vi i som andra häst i tredje spår nummer 8, och det är Lamica Vacansare. Hästen utvändigt ledaren ser seg ut i nuläget. 7 Levakans har kommit fram och övertagit ledningen. När vi kommer in på upploppet så är det nummer 7 Levakans som leder. Det är nummer 8 Lamia Vacansa som försöker att komma lite närmare. Hot Pride nummer 14 försöker också. Men det står ut att stå mellan 7 och 8 i nuläget. Vi har nummer 8 möjligen lite för Lamia Vacansa som spurtar bäst och är först i mål.